Den här broschyren, som jag beordrat er att samla in och makulera, den är ett typiskt exempel på behovet av etikdiskussioner här på stationen. Det blev tyst i rummet och flera av konstaplarna tittade förvånat på Lucia. Den är jättepopulär. Jag har säkert delat ut 200 på Mandelblomsfestivalen, sa konstapel Eduardo. Lucia bestämde sig för att gå rakt på sak. Visst är den populär, trots att den är väldigt ful. Men problemet är att polisen gör reklam för Ramirez företag. En verksamhet som har kopplingar till kriminell verksamhet. Och som endast skyddas av goda kontakter och en ibland väldigt klumpig poliskår. Det var mycket tyst i rummet. Mark tittade besvärat ner i bordet. Polisens opartiska roll får aldrig ifrågasättas. Ingen medborgare ska känna sig tveksam på för vem vi arbetar. Lucia talade högt och mycket långsamt, som om hon pratade till en skara barn. Polischefen har helt rätt, sa konstapel Guillermo. Annars är vi tillbaka till den gamla diktatorns tid. Mark blängde ilsket på Guillermo. De var bästa vänner och mycket goda kollegor. Mark var inte van vid att Guillermo gick emot honom. Alltså, alla broschyrer ska samlas in och makuleras. Är det klart? Sa Lucia bestämt. De övriga nickade och mumlade till svar. Med anledning av detta har jag bestämt att personalens utvecklingsarbete ska handla om etik och moral. Vi kommer att ha ett ambitiöst upplägg med ett antal träffar under hösten med diskussioner och värderingsövningar, sa Lucia. Konstaplarna skruvade på sig. Någon hostade och Mark skrapade ljudligt med stolen och reste sig halvvägs upp. En sak till, skrek Lucia.